Vad var det där gamla? Jag tror det var närmare. Är det... Jag tror A. Det är B. Vähä? Tar du? Bakom. Nej, vad ser jag? Den är ju en mässa. Oj. Den är ju en mässa. Fan vad sjukt. Åh shit. Dead Eagle Acer. Men den är nästan en highlight på sen. Åh jävlar vad snyggt. Så där blev jag snyggare.